God morgon och varmt välkomna till mitt kök. Idag tänkte jag och Filip göra vår egen version på hämtmat. Tänkte göra en kycklingbok med lite salladslök, paprika, gul lök. Och vi kommer servera med vildris som är supernyttigt och jättegott. Sen binder vi upp allting med lite vitt vin och smör bara. Häng med till köket. Till det här ska vi servera ett vildris. Och vildris är ett ris man kokar utan salt, liksom... Bönor och linser. Ja, det är för att man inte ska bli en hård kärna i det. Och det tar 40 minuter att koka vildris, så det gäller att man sätter på det på en gång. Så jag sätter på det, med andra ord. Vi har valt kycklinglårfilé, och det som är bra med det jämfört med vanlig kycklingfilé är att den blir inte torr lika lätt, så det är lättare att voka den, för den håller sig saftig längre. Så kan man se att det är lite mer fett i, men det blir bara en bra smak. Så jag tärnar ner den i lite mindre bitar. Och då använder jag en plastskärbräda, eftersom det är viktigt med hygienen när man jobbar med kyckling. Riset är på, vad vill du att du gör? Strimla löken kanske. Det är bra. Det man får tänka på när man gör en wok så här också, det är att man häver i de gröna sakerna i slutet, för annars tappar de färgen och ser väldigt oattitliga ut. Så börja med lök, kyckling, det som tar tid, och sen går vi vidare på paprika. Och sen kommer vi i vitlök och chili. Och sen tar vi alla salladslöken, sellerin och vaxbönorna och haricots. Precis. Jag saltar lite här innan. Vi gör det med takeaway. Gillar du det annars, eller? Ja, alltså jag har en superbra thai takeaway precis där jag bor. En sån här kiosk, eller? Ja, riktigt så här. Liten kiosk. Så där brukar jag handla. Det är väldigt skönt att laga mat i en sån här vuxenhandel. De är ganska rymliga. Ja. Och sen det som är fördelen är att de är rätt tunn plåt, eller vad man ska säga. Så värmen går igenom väldigt snabbt och är i hela pannan. Så det går snabbt att steka i den. Och ju mindre bitar du gör, desto snabbare blir den klar. Jag börjar skiva upp selleri nu och resten av de gröna. Ja, perfekt. Men vilken är din favorithämtmat? Jag älskar ju faktiskt kokt korv med bröd. Det är så här, det är någonting. Hebel i gatuset. Ja, med rostad lök på. Det är något ketchup och rostad lök. Och så ska man nästan ha lite så här sunkig grillkrydda på. Så blir det så här äkta gatukök. Jag vet att vissa gatukök gör sin egen mos också. Ja. Och det är inte så vanligt. Nej. Men det kanske är det jag tänker på när det är så här riktigt gott. Ja, när du kokar potatis och gör en riktig mos, då är det ju på riktigt. Kul på vinet. Nu ska jag hälla i lite vitvin här, och det går bra med vilket vitvin som helst. Jag gör i ungefär en deciliter, och det ska få koka ner lite och bli lite såsigt tillsammans med en klick smör. Du får sellerin åka ner i woken, och sen salladslöken och haricots och vaxbönorna. Underbart. Det är fräscht att göra sin egen wok. Tänk på att använda kycklinglårfilé, för den går att steka lite hårdare än kycklingfilé. Och ni hittar alla våra recept på webben. Ha det bra så länge. Hej då.